Banker er i sig selv ikke uundværlige. Men selve bankgerningen kan vi som samfund ikke eksistere uden. En bank er en meget speciel konstruktion, som har en funktion der de som har pengar kan sätta in pengar för att förvara dem på ett säkert sätt. Och sen kan banken använda de pengarna för att låna ut dem till andra som behöver pengar. Utan den här maturitetstransformationen skulle människor inte kunna använda framtidens inkomster idag. Och det är det som är liksom oljan i maskineriet som skapar värde ofta. Det er ingen hemmelighed, at vi i Danske Bank har haft en lang række dårlige sager, som har skadet vores omdømme og tilliden til os. De dårlige sager er en erfaring, som vi alle gerne havde været foruden, men det er en erfaring, vi tager med os. Jeg tror, det er vigtigt, at vi som bank altid husker på, at vi er et mellemled. Vi er et middel, der skal gøre noget andet muligt. Vi vil gerne være en personlig bank i et digitalt samfund. Det betyder at samle fordelene ved begge dele. Der er ikke noget, der kan konkurrere med en bank i din baglomme, og så have intensiteten af en rigtig klar, kompetent rådgivning, når der er behov for det. Jeg har en utrolig mængde viden og erfaring på tværs af banken. Den måde, vi rådgiver på i dag, den tager meget udgangspunkt i den enkelte kunde og den enkelte familie. Det vi i virkeligheden gør, jamen, det er, at vi passer på kundens økonomi. Det går jo ud på at have et langvarigt kundeforhold, som man har i mange år, hvor kunden har det godt og har en god økonomi. Vi har en god kunde. Det er en fordel for alle, både bank, kunde og samfund. Vi kommer vara en corporate bank, som hjälper våra corporate kunders vardagsekonomi digitalt. Och så kommer vi vara en bank som oavsett storlek på kund kommer kunna gå in och rådge vid life cycle events. Vi møder så utrolig mange forskellige industrier og forretningsmodeller. Og den diversitet og den mangfoldighed, der ligger i det, der aflejres hos vores rådgivere, det kan vi bringe ud til hvert et led i erhvervslivet, hvor vi møder virksomhederne. Der kan vi virkelig skabe værdi og gøre en forskel som bank. I kraft af vores størrelse og indflydelse har vi et helt særligt ansvar. Vi skal forholde os til det langsigtede perspektiv, om en løsning er holdbar og levedygtig på den lange bane. Vi er en bank med over 20.000 kompetente medarbejdere, og vi ved, at vores arbejde er med til at påvirke vores fælles fremtid. Og det er en del af vores ansvar, at det bliver på en bæredygtig måde. Verden går igennem en transformation, der vi går fra en fossil-fueled energy-økonomi, till någon annan typ av energiekonomi. Allting kommer tillbaka till att vi ska få ner koldioxidutsläppen ordentligt i hela samhället. Vi gör det för att det är rätt och riktigt att göra det här för att rädda vår planet och ge planeten över till våra barn. Vi gör det på grund av att det finns regulatoriska krav så att det blir level playing field. Och till syvende och sist så är det också en affärsmöjlighet. Banken är successfull när våra kunder är succé. That's the whole point. Om det går bra för dem så går det bra för oss. Vilken riktning pekar den nya strategi? Jamen, den nya strategi, den pekar framåt. Vi är där för att hjälpa våra kunder genom tykt och tynt, genom svåra tider. Vår kärnkompetens är att vi har några superduktiga rådgivare. Vi kan differentiera oss på att ha några av de bästa digitala lösningar och så är vi med i de stora omställningarna i samhället. Den bank, som vi på en eller anden måde altid har været.